Då ska jag förenkla det här så långt som möjligt och sen tänker jag starta en ny film och visa och kontrollera med symbolhanterande verktyg. Och då ser vi här att jag har 2x upphöjt till 3 och det här kan jag då lösa med hjälp av en potenslag som säger då om jag hade a gånger b i en parentes upphöjt till x så är det här detsamma som a upphöjt till x gånger b upphöjt till x. Så var och en av faktorerna ska upphöjas till 3. Så jag får här då, vi kan ta det på raden under, 2 upphöjt till 3 gånger x upphöjt till 3 här. Och här blir då 2 upphöjt till 2, så plus 2 upphöjt till 2 gånger och så sen x upphöjt till 3 upphöjt till 2. Och här har vi en annan potenslag som såg ut a upphöjt till x. Upphöjt till y som är lika med a upphöjt till x gånger y. Så då multiplicerar man exponenten här med varandra. Så det blir x upphöjt till 6 där. Plus tvåan låter jag stå kvar där. Och så sen gör jag likadant här och 2 upphöjt till 3 upphöjt till 2. 3 gånger 2 det är 6. Så det blir x upphöjt till 6. Så ska vi se vad vi har. 2 upphöjt till 3 det är 2 gånger 2 gånger 2. Så det blir 8x upphöjt till 3. Plus 2 upphöjt till 2 det är 4x upphöjt till 6. Plus 2x upphöjt till 6. Så vad har vi här? Jo, vi har 8x upphöjt till 3. Och så har jag 4x upphöjt till 6 plus 2x upphöjt till 6. Det är då 6 stycken x upphöjt till 6. Så där, där har jag mitt svar.